God eftermiddag. Trevligt att vara här i Stockholm. Kanske mindre trevligt att förstöra en sommarkväll för er genom att hålla er här inne. Men jag ska försöka ge er en bild av ett förnyelsebar energiteknikbolag som heter Minesto. Några har jag kanske sett förut här de senaste åren. Jag tror det är andra gången jag är här. Jag är vd för bolaget sen vi satte det på First North för nästan 4 år sedan. Det ni ser på bilden här, det är för oss en viktig bild, en historisk bild. Det är första gången vi tar upp vårt kraftverk som producerar energi från tidvattenströmmar och havsströmmar. Det är första gången vi tar upp ett kraftverk i kommersiell skala ur havet förra hösten. Och det har betytt väldigt mycket för oss. Man finns inte i elbolagens värld innan man har så att säga nått den milstolpen. Så året från förra hösten och fram tills nu har inneburit en stor omställning för ett bolag. Vi har gått ifrån att vara ett utvecklings- och teknikbolag till att nu vara en projektutvecklare i dialog med kunder och globala elbolag i verifieringsfaser för att rulla ut tekniken. Så jag ska berätta lite om projektportföljen, men jag måste också ge tekniken koppling till konkurrenskraft, lite uppmärksamhet. Och innan vi når det, bara historien kring bolaget. Vi har gått så att säga från verifiering i liten skala hela vägen upp till så att säga kommersiell, de här FAIR-systemen. Och det har varit en resa från en spin-out från Saab i Linköping faktiskt, och Chalmers. Sen via våra två huvudägare, Midrock och BGA, som har följt bolaget långsiktigt. De är fortfarande tillsammans strax under hälften av ägandet. Väldigt aktiva i styrelsen. Har betytt mycket. Vi gick över i en fas 2015-2016 här. Där vi växlade upp bolaget från den här startupfasen in i ett större utvecklingsbolag. Rejält resurssatt för att ta produkterna från där vi var då till färdiga system för utrullning där vi är idag. Och det har vi gjort då i och med att vi satte bolaget på First North. Och också lika betydelsefullt i det här var att det var då de första stora injektionen utav offentliga investeringar i bolaget kom in. Vi har haft stöd hela vägen, men här kom det in substantiella medel som vi nu har omsatt i den här organisationen, projektportföljen och bolaget där vi är. Tittar man i det här så har det tillkommit viktiga aktörer i bolaget de senaste året här. Det är en aktör som heter InnoEnergy. De har en mycket stor miljardportfölj som de investerar i europeisk green tech. De ägs av elbolagen i Europa och använder medel ifrån EU-kommissionens kassa för att sprida runt. Minesto är idag deras största investering. De har investerat 55 miljoner i Minesto. Deras tekniska chef sitter i Minestos styrelse sedan ett år tillbaka också. Så det är för oss en väldigt viktig legitimerande faktor. Fast det viktigaste aktören utav alla här, det är ju egentligen våran första elbolagskund, SEV på Färöarna. Färöarna är en väldigt lämplig skala för ett bolag som vill skapa nytta och betydelse. Också i en fas där vi inte går på de här riktigt gigantiska storskaliga projekten. De har också en av världens bästa tidvatten. Och en situation med skyddade vatten och annat som gör det här riktigt viktigt för oss. Så från något man kan hålla i handen här till 10 ton tunga system som flyger i Irländska sjön. Det är den resa som vi har bakom oss. Det vi gör det är att vi erbjuder till ett låg kostnad baskraft. Och det begreppet det blir allt mer viktigare ju mer framgång vi har med sol och vind världen över. Vi når en nivå av penetration för de här förnyelsebara energislagen som gör att vi behöver komplettera. Vi talar mycket om flexibla nät och energilagring, men vi pratar också då om kompletterande teknologier. Och då behövs det baskraft, något som är förutsägbart, något som vi kan planera utifrån. Och så länge månen fortsätter i sin bana och så länge jorden fortsätter rotera, så är tidvatten och havsströmmar 100% förutsägbara naturresurser att konvertera. Det är viktigt också att lägga till i det här läget att den teknik vi har, en princip vi utnyttjar, den är extremt välskyddad. Det är en av InnoEnergys käpphästar att gå in i någonting. Det är att det ska vara solid europeisk teknik som kan förbli europeisk. Så med 10 patentfamiljer
och 1-2 nya patent varje år, så fortsätter vi bygga det här skyddet. Jag ska återkomma till kostnadseffektiviteten i det gör. Och det här är väl egentligen en summering av det jag redan sagt, att vi ser den här transitionen, men det handlar inte längre om att nå 40-50% förnybart. Och det är inte bara Greta Thunberg som står på de här barrikaderna, utan den politiska ambitionen och den politiska agendan kring att ta planeten och regioner och länder hela vägen tycker vi är en fantastisk skillnad bara sedan några år tillbaka i tiden. Och då behövs balans i energisystemen. De marina teknikerna lägger till här ett gott komplement. Och vår teknik är den mest kostnadseffektiva marina energitekniken som idag är känd. Utöver då att vara kostnadseffektiv och bidra till den här balansen, så är det klart att det finns andra värden som vi försöker bygga kring i våra instegsaffärer och bygga kundrelationer. Viktigt för oss det är ju att vår teknik syns inte överhuvudtaget. Utan de opererar 20 meter ner i havet utan att vi behöver någon infrastruktur på ytan. Och i en del områden så är det en avgörande faktor. Vi var inbjudna av FN till Antigua för ett halvår sedan. Utrikesministern där tog mig med till deras enda vindkraftspark. Det är vindkraftverk som är skänkta av oss från Europa dit efter katastrofer och annat. Men det är fortfarande så att de tornen är horisontella och ligger i sanden. Han säger, ska jag förbli utrikesminister här så måste jag nog låta dem förbli här. Därför är det ett sånt tryck lokalt i att inte förstöra för den livsviktiga turistnäringen. Så att den typ av faktorer utnyttjar vi som ett komplement till det som är riktigt viktigt, nämligen kostnadseffektivitet. Och går vi in då i tekniken, och jag får inte prata för mycket om det här utan jag ska försöka ge en snabb och effektiv version av det. Vi flyger kite, eller ett litet flygplan, under vattnet, i vattnet. Den drivs av havsströmmen. Den sitter fast i en vajer i havsbotten. Det blir alltså en lyftkraft på vingen. Och det är samma princip som om man flyger kinesisk drake i luften. Och så kan man tycka att det är en väldigt exotisk princip. Men grunderna i att låta energikonverteringen ske på det här sättet. Svepa den här stora arean. Sätta en liten turbin i nosen på den. Som då får en mycket högre fart än om den hade stått still och försökt turbinen själv fånga in flödet. Den här principen den använder Google i luften ihop med 40-50 andra projekt och aktörer i världen idag. Och det gör man i luften och konkurrerar då in i framtiden med de etablerade vindkraftssystemen, de konventionella horisontalaxlade. Och de gör det av samma anledning som vi gör det. Du får små system med hög rotationshastighet så du kan dra ner vikt. Det är som att man använder sig bara utav vingen, blir som den yttre spetsen på bladet på ett vindkraftverk som sveper en stor yta. Och med den principen som är vår i vattnet, Google äger inte sin teknik i luften så de får 40 konkurrenter. Vi har ingen alls, för det är vårt i haven. Vattnet är mycket tyngre, 800 gånger tyngre och mer än luften. Och den här effekten med att turbinen upplever en mycket högre hastighet när den går i den här banan, den gör att vi kan växla upp kubiskt hur mycket energi vi får ut. Och grundprincipen det är att det går att segla betydligt fortare än vad vinden blåser. Och med tungt medium som vatten som puttar på med sin kraft så blir det jättefina effekter. Så vi når kostnadseffektivitet och vi når också låga strömmar. Vilket kommer att påverka marknaden som jag tänker visa sen. Jag har varit inne på det här, det är egentligen en summering eller ett exempel på hur viktigt det är att få ner vikten i systemen. Vi jämför, det här är vår kund på Färöarna som har gett oss data på de vindkraftverk som de använder idag på land. Och då ser vi att viktskillnaderna är signifikanta. 15-128 ton. Vi ser att varvtalen, hur fort den snurrar, har en avsevärd skillnad. Och det är ju det här som gör då att vi kan nå samma märkeffekt med en liten turbin. Så det är generiskt kostnadsdrivande. Och när man är i haven är det naturligtvis så att lyfta saker som väger en bråkdel av vad andra lösningar gör är en mycket stor fördel när man ska installera, serva och underhålla. Vi är noga med hur vi räknar. Vi har inte tid här idag att gå på djupet. Det här är sånt som man får ägna timmar åt ihop med de stora kunderna för att visa att vi förstår hur man räknar på cost of energy. Och det gör vi. Det har vi jobbat med i många år. Och det är en lärkurva. Så att vi naturligtvis idag när vi har ett begränsat antal system sjösatta så ligger vi i ett högt kostnadsläge. Men vi kan räkna med samma kostnadsfördelar, skalfördelar och utveckling som all annan teknik som människan har utvecklat historiskt. Och då ser vi att det ser riktigt intressant ut.
Så när vi har rullat ut ett antal parker så kommer vi ner här mot 20 euro per megawattimme. I svenska mått mätt så kan man kanske kalla det då 20 öre per kilowattimme. Och det är extremt kostnadseffektivt. Och när det gäller elpris och vad energi kostar så är vi bortskämda i Sverige. Så relaterar det inte till era egna elräkningar, utan tänk istället länder som Japan och Korea där man kanske betalar 6-10 gånger mer på sin elräkning än vad vi gör. Så att vi är utan subsidier väldigt tidigt helt kommersiellt fristående. Och det är viktigt. Det här med att vi kör i våran 8 och växlar upp hastigheten, det gör också att vi kommer åt den här naturresursen. Det finns rörelseenergi i haven i alla världshav, längs alla kuster, alla kontinenter. Utmaningen för branschen det är att det rör sig relativt långsamt. Så räknar vi då på de projekt och bolag som jobbar med att komma åt den här naturresursen, så kan vi räkna till ungefär 150 koncept som antingen ligger i projekt eller i större bolag. Utav de här 150 koncepten, och vi är ensamma i Sverige i princip kan man säga, eftersom vi inte har något egen tidvattenresurs här, så är det länder som Frankrike, England, Korea, Japan, USA, Irland och så vidare. Det finns mängder med utvecklade de här länderna. Det vi är ensamma om, det är att komma åt den här resursen där den verkligen finns. Strömmar som är under 2 meter per sekund. Och då får vi en världsmarknad när vi börjar räkna på det som vi faktiskt kan konstatera, som gör att vi skulle kunna ta bort kärnkraften och ersätta den med det här globalt. Och det är klart att det är den här typen av faktorer som är betydelsefulla när man vänder sig mot EU för mjukfinansiering och driver det här. Det här har betydelse på en global skala. Och det är faktiskt så som en legitimerande faktor i det här. Jag skulle säga att vi kan åstadkomma det här med och leda i bevis låga kostnader. Det gör Minestos Deep Green-teknik till den teknik som åtnjuter överlägset störst investeringsstöd i hela Europa. Utav alla kända energiteknik och projekt. Så vi har dragit in över 400 miljoner i stöd från EU för att realisera den här. Ungefär 200 miljoner kronor av dem har vi tagit in nu i sommar. Vilket ger en ganska bra stabil bas för den här projektutrullningen, produktifieringen och försäljningsarbetet som vi jobbar med. Så att det är stora siffror. Vi jobbar i huvudsak, om man tittar långsiktigt, med att sälja produkter, reservdelar och service kopplat till systemen. Men vi vet, för att få ut ny energiteknik, det är ändå en trög marknad. Det är långa cykler i försäljningar att få ut projekt. Men vi vet att om inte vi är här och stimulerar marknaden med att utveckla sajter och gå in i gemensamma demonstrationsinstallationer för att verifiera tekniken, då går det för långsamt. Så det gör vi. Så vi har en projektportfölj idag på ungefär 5 projekt. Och vi äger sajter på flera håll och vi jobbar ihop framförallt på Färöarna och i Florida med riktigt duktiga elbolag och partners till det vi gör. Det finns en möjlighet att licensiera ut i en del geografiska områden också, det är svårt att komma åt. Och det är också en möjlighet vi har framför oss. Den här testningen som vi bedriver i norra Wales, det är full fart där, får uppdateringar varje dag från det arbetet. Och det är av stor betydelse för oss det vi gör. Det ni ser på de här bilderna, den är från förra året. Det är ett stort fartyg där den är upplyft på. I år boxerar vi ut systemen helt och hållet. Så storleken på båtar och annat har krympt avsevärt för det här. Viktigt för installation och för att trycka ner cost of energy ytterligare. Det är pricken ni ser här. Det är den pricken som är installationspunkten. Och vi äger och leasar utav Crown Estate i Storbritannien. Så leasar vi ett område som har en potential upp mot 80-100 megawatt installerad kapacitet. Och det är så vi tänker kring de projekt vi går in i. Vi vill att det ska vara skalbart. Vi vet att projektfinansiering och installationer inte kommer att vara fullt ut direkt. Utan det kommer att ske stegvis. Men det är oerhört viktigt för att få hjulen att snurra tillräckligt fort i kommersialiseringen att vi inte håller på och jobbar i områden där det är för begränsad potential. Så bara marknadspotentialen på Färöarna kan man tycka, det är inte större än Borås i befolkningsmängd. 50 000 människor, 70 000 får är det.
på färgerna. Men potentialen där, det är en mångmiljardaffär för oss. Vi talar om hundratals installationer till ett produktvärde av över en halv miljard. Så att det räcker gott för ett utvecklingsbolag att ha en så att säga, en kvalitativ portfölj som inte är för stor. Vi ska ju ta hand om de här första kunderna väldigt väl också i de initiella installationerna. Så det är Färöarna. Jag nämnde kort USA, Lake Worth. Det är det vi gör i Storbritannien som är jätteviktigt. Det här är en stor del av finansieringen går in. Och den nästa uppgraderade kommersiella skalan, den vi ska duplicera, det är den som är under utveckling och ska sättas i den sajten ihop med finansiering från Wales regering. Taiwan, vi är mitt i hjärtat av den delen av den förnybara sektorn som är i störst expansion och med störst potential. Taiwans vice energiminister kommer hit om en månad. Och då är det kul att vara inbjuden till middag. Och det finns en anledning till det. Taiwan själva, vi samarbetar med National Taiwan Ocean University i Taiwan. När de kartlägger naturresursen för Taiwan så är vår teknik, har en potential, en praktisk potential att tillgodose 50% av Taiwans hela energibehov för alltid. Och det gör då att det kanske är värt en middag att komma hela vägen till Sverige, kan jag tänka mig. Så tack så jättemycket för att jag fick säga några ord om Minesto. Tackar, tackar. Jätteintressant. Roligt med svensk teknik som kommer ut så här. Det var väldigt många olika projekt. Kan man säga någonting? Jag vet att du hade en slide, men ändå hur den står sig. Hur står sig er teknik då jämfört med annan kostnadsmässigt för en installation? Till exempel vind och sol som vi ändå läser väldigt mycket om. Ja, då kan man säga att när vi talar om cost of energy så är det ju liksom hela projektkalkyler vi talar om. Det är installationskostnader, det är capex, det är service och underhåll på 20 år. Så att de jämförelserna gör vi på det sättet. Och där vi är idag så ligger vi kanske på 2 gånger kostnaden för offshore vind. Ja. Men det gör vi i så att säga i gryningen av teknikens resa. Så att vi har ju ganska kaxiga här och hög svansföring i det och säger att vi kommer att spöa vindkraft. Vi kommer att gå i kapp och vi kommer att gå förbi. Och argumentationen kring det, den ligger i en del vi har pratat om idag med lätta system och ett medium som är tyngre där vi får en bra konvertering. Mm. Finns det några sådana här tekniska utmaningar, jag tänker transportering, alltså transportering av energin som skapas? Eller finns det någonting, hur fungerar det egentligen? Vi kan ju bygga vidare på de erfarenheter som framförallt offshore vind har gjort. Och det har ju varit en stor utmaning att få kablar på havsbotten och inte behöva service och underhåll, stup i ett och så vidare. Så att där kan vi bygga vidare i väldigt hög grad på det som de gör. Vi kan på en hel del ställen också så att säga, utnyttja den infrastruktur som nu installeras också. Så det gör att vi kan till exempel lägga våra produktionsparker längre utanför kusten, för det redan finns en vindkraftspark som ger oss då distributionskapacitet ut. Och det är sånt som vi pratar med Vestas teknikledning om och annat, hur synergier och samordning kring det här kan se ut. Och där kan man spekulera i många dimensioner kring utnyttja samma havsområden och dela kostnader i fundament och annat också. Men det, vi tror vi ska börja med det vi är. Där vi är. Ja, absolut. Ska vi ta någon fråga från publiken också? Tack, jag har 2 frågor här. Den första är, riskerar ni inte en stor påväxning här under vattenytan? Det gör ju alla andra som är ute och kör. Ja, om vi skulle ligga still nära ytan, okay, då blir det ju pannkaka av det. Men vi flyger ju här i en ganska rejäl hastighet på 20 meters djup. Så att när det gäller rengöring av systemet så kommer det inte att driva några serviceintervall överhuvudtaget. Vad bra. Okej, andra frågan är då, du berättade om patenten här som är alltså under vattnet. Ja, du talade om att, i vattnet, ja. Ja, under vattenytan, förlåt. Mm. Och så talar du om Google då, där som inte kan utnyttja sina patent i luften. Ja. Men hur kan ni kolla världshaven att inte era patent missbrukas där? Nej, vi smyger naturligtvis runt i världshaven överallt och har koll, va? Nej, det är naturligtvis så att det finns, jag vet till exempel, det finns sådana här
provisionary patents, vad det nu heter på svenska, från varv i Kina, 2-3 stycken med designlösningar och annat. Så det är klart att det kommer att göras försök. Men ur ett västerländskt perspektiv, ett industriellt perspektiv, inklusive Taiwan, så finns det ju ändå respekt för immaterialrätt. Och vi har ju en del tyngd med bland annat Inno Energy på ägarsidan som inte gillar intrång och annat. Så att... ja, en liten fråga, vi har ju sett lite olika. Men vad skulle du säga i främsta argumentet? Varför ska man investera i er? Ja... potentialen i bolaget är väl kanske det första som slår en om man ska så att säga, överväga hur portföljen ska fördelas när det gäller pengar. Det är ju en enorm marknadspotential och den är ju på intet sätt inräknad utan riskfaktorer och annat om man tittar på den marknadsvärde på knappt 2 miljarder vi har idag. Så det är ju en dimension i det. En annan dimension i det är ju att vi tillgodoser och vi adresserar kanske det mest akuta behov vi har på den här planeten. Så det kommer finnas många sammanhang där normal marknadslogik kanske inte kommer att råda, utan vi kommer kunna hitta genvägar framåt och partner och sammanhang där vi kommer vidare med tekniken fortare än vad vi annars skulle ha gjort. Och det tredje argumentet, det ligger naturligtvis i att vi kan låta bli att käka kött och vi kan låta bli att flyga på semestern. Men är det något vi verkligen kan göra så är det ju ta en liten del av våra pensionsmedel och våra investeringar och faktiskt se till att den här omställningen blir av. Annars så kan vi sitta och käka vegetariskt i decennier utan att någonting händer. Så den faktorn tror jag är viktig. Och den har också en ekonomisk rational. För vi ser fler och fler fonder, förvaltare, stora aktörer som söker den här typen av investeringar och exkluderar gammal energi. Så det gör, är man med inne här nu så kommer det att finnas ett marknadstryck och ett behov av att investera i det. Så att det hänger ihop lite där. Det är inte bara altruistiskt argument utan även krasst finansiellt. Jag tänker ju lite grann om man tittar på andra förnyelsebara energikällor. Så har ju de ett massmedialt stöd kan man säga i form av stora aktörer som Google och Facebook och liknande. Gör ju egna stora investeringar för att det ska byggas. Förnyelsebar. Ser ni någon sån marknad att företag går in och liksom stöder er typ av teknik vid sidan av kraftbolagen för att få ett större marknadsacceptans? Alltså, det finns ett väldigt stort intresse att vara med eftersom tekniken är så cool om man säger så. Den är så, är det klart att vi kommer att attrahera projektinvesterare av den karaktären som vill vara med in. Och det är de diskussionerna vi är inne i nu med den typen av aktörer. Mm. Okej, okay. Intressant. När det gäller de här testerna som pågår nu, när tror du att ni har fått fram tillräckligt mycket hård fakta för att kunder ska känna sig nöjda med att beställa kommersiella installationer? Vi visar våra data och våra testresultat för utvalda kunder idag. Den här sommaren gör vi det. Och det är inte fullt ut ett svar på din fråga, för den där spekulationen är inte lätt. Men ledningen för elbolaget på Färöarna, de står just nu i kontrollrummet och tittar på testresultat och för diskussioner med vår teknikteam. Och du släpper inte in din första kund in i ett sånt sammanhang om du inte känner att du är trygg med vad du håller på med. Men vi har valt att ligga lågt av många olika skäl, konkurrensskäl och annat, att inte ta diskussionen publikt än när det gäller våra testresultat. Okay. Men snart. Ja, det här låter ju helt fantastiskt miljömässigt, men... Jag ser inte vem det är som pratar. Det är jag. Ja, där. Det är jag. Men hur påverkar det djurlivet i havet? Ja, den frågan har ju myndigheter ställt till oss det senaste decenniet sedan vi satt ut de första systemen. Så vi har ihop med åtminstone 3 universitet under de senaste 6-7 åren studerat hur fiskar, dykande fåglar, marina däggdjur och så vidare, hur de beter sig i anslutning till det här. Fiskarna och fåglarna kan vi lägga åt sidan direkt. Det finns inga som helst utmaningar kring det. Säl, delfin och tumlare är de som så att säga finns. Vi är ett Natura 2000-område på Nordirland. Så vi har haft goda möjligheter. Det är fullt med både sälar och delfiner i området. Och
som det är idag, efter 5 års testning, så har vi 0 incidenter och vi har entydig evidens som visar att de simmar runt systemet när det är i drift, rakt igenom testsajten när det inte är i drift. Så jag tror att vi ihop med marinbiologerna kan dra slutsatsen att vill de undvika det här, då gör de det. Okay. Ja. Lite ljud, ja. Tillräckligt för att de, när de kommer nära, ska uppfatta det. Men inte så mycket så att det stör, vilket är den andra faktorn. Är det för högljutt och fel frekvenser, då kan det ju ha skadeeffekter. Men de mätningarna har vi också klarat med stort A, eller vad det nu är för betygssystem som gäller. Vi hade någon fråga i mitten av publiken. Ja, ja. Du nämnde 20 öre per kilowattimme. Det var första gången jag hörde dig säga det. Vilka andra energislag klarar det överhuvudtaget idag som känt? Ja, det är ju ganska många kan man säga. Jag skulle säga att all vår hydrokraft ligger ju i den regionen och kanske lägre till och med. Sen beror det lite på hur man räknar. Räknar man på gammal kärnkraft så kan ju den vara väldigt billig också. Om du inte räknar in decommissioning kost och de här delarna. Tar du väldigt storskalig sol, PV, solar PV, de här riktiga gigawattprojekten, så kommer de att ligga under det framåt. Tittar vi offshore vind framåt, så med 15 megawattsmaskiner, gigawattparker, framförallt de europeiska kontinentalsockeln, så kommer man att närma sig de nivåerna framåt också. Men pratar du konstanta strömmar då, eller pratar du tidvatten? Vi kommer att nå det först med havsströmmar. Och vi kommer att närma oss de nivåerna. Men nu talar vi alltså efter en gigawatt installerat. Men det är ändå bra om man tittar på så att säga, hur många generationer vi har gått igenom för att nå det. Det är ju också så här att vi kan ju i någon mening, jag ska inte säga fuska. Det handlar ju lite grann om, när vi talar om en global marknadspotential på 600 gigawatt. Så talar vi om strömmar ner till 1,5 meter per sekund. Och då ligger vi så att säga något över den där 20-nivån. Då kanske vi kan ta de 25-30 om du tittar på de kurvorna. Men talar vi om 2 meter per sekund sajter, då har vi så dramatiskt mycket mer energi att hämta ut. Så det är klart att när vi väljer sajter så går vi ju inte i den lägre änden av spektrumet först. Och det kommer att gynna oss. Så om du såg den här kurvan som jag hade här, så är det så att den blå här, det är Holyhead Deep i norra Wales. Den gröna är Västmannasund på Färöarna. Och det blir ju en dramatisk skillnad här för den första sajt när vi har en någonting som ligger kanske mot 1,8 meter per sekund i peak jämfört med 1,56. Så det är den här hastighetsfaktorn igen då som spelar en sån stor roll i det hela. Okej. Okay. Jag har en fråga till, om jag får ställa den. I en av dina news updates som du ibland har på video så ja. Nämner du att det finns 3 stycken tidvattenprojekt i Europa, men du har bara presenterat 2. Ja. Finns det ett tredje? Ja. Det gör det. Enough said. En till. Okej, okay, inget mer kring det. En sista fråga här. Jo, jag undrar det här med liksom att draken måste ju vara förankrad i någonting. Och det måste finnas någon vajer som håller den där. Och om generatorn sitter i den här draken så måste ju även strömmen leda där. Jag tycker att alltså utmattning i vajrar, korrosion i saltvatten, alltså den långsiktiga effekten där. Har ni verkligen koll på det eller finns det en stor risk där? Om vi säger så, har vi koll på det? Ja, vi utnyttjar, alltså om du tittar på Minestos utvecklingsteam så kan vi säga att det finns ett överskott av offshore-kompetens och marina ingenjörer med. Och det är en helt avgörande utgångspunkt. Så såg det kanske inte ut för 4-5 år sedan. Då kunde vi sjösätta grejer som korroderade på 2 dagar, va? Där är vi är någon helt annanstans i det avseendet idag. Miljön är ganska så tacksam. 20 meters djup, lite syrefattigare och den är ju inte uppe vid ytan annat än väldigt sällan. Va? Så att det är stabila förhållanden. Så för oss är det inte korrosionsaspekterna eller dynamiska laster i dyneman som tedden är gjord av.
vilket man använder för att förankra oljetankers och oljeplattformar. Så att den, det är beprövad teknik. Det som är den, en teknisk utmaning som nu blir det kanske lite för detaljrikt i det här, men det är dynamiska laster på en del infästningar och lastbärande komponenter. I och med att den går den här åttan så har den inte samma last över hela åttan. Så det gör att det blir, ja, kan man säga, ryck i den här då. Och vi är ju ett läge där vi vill designa den så att den är så smidig som möjligt, så smäcker som möjligt, för då flyger den ju fortare. Så då blir det en avvägning mellan hur smäcker kan den bli och hur robust kan den bli. Och där tror jag vi har en, man kan väl säga så här att det är nog till och med så att vi ska nog, när vi testar och kör framåt och anpassar komponenter, så är det nog till och med att vi ska nog köra sönder lite grejer framåt, för att då vet vi var den gränsen ligger någonstans. Ja, jag tänkte i princip ställa samma fråga, fast då ställer jag en konkret följdfråga då. Och det är hur länge räknar ni med att ett sånt här kraftverk håller? Alltså ett vindkraftverk kanske håller 20 år. Hur länge håller en sån här anläggning i drift? Ja, designlivslängden för systemen är 20 år. Men vi har, i och med att vi kan boxera och vi kan använda små fartyg och vi kan serva annat i land, så har vi också möjligheten att lägga ett ganska ambitiöst service- och underhållsprogram. Så i vår kost- och energikalkyl så räknar vi med en planerad och en oplanerad service-event per år. Och det är kanske 10 gånger mer service än vad den här branschen i övrigt räknar med. Anledningen till att de inte räknar med det är att om de skulle öka sin service så har de ingen kalkyl kvar. Därför att lyfta saker som väger 200 ton från havsbotten, det går inte. Och ha en sån kalkyl intakt. Så att jag skulle säga att 20 års livslängd för de kritiska kärnsystemen i det. Vi kommer nog välja att korta designlivet på några av de här som ska vara riktigt smidiga. Så vi kanske byter dem vart 50 år. Men nu spekulerar jag lite grann hur det ser ut. Så 20 år är svaret, det korta svaret. Men då kommer fundamentet, när man säger, vara kvar. Så att, eller hur liksom... Ja, ditt val. Ja, så att uppdatering är egentligen... den flygande delen då, eller? Ja, alltså det är till och med så i kalkylerna här så är det ju 10 installationsplatser och 11 system. Och det är också för det förebyggande underhållet. Så då släpper vi in ett servat system på en plats och så plockar vi upp det som ska servas. Så vi får en rotation i det hela. Och det där är ju egentligen bara en... Då är man en service- och underhållsekonom så kan man ju räkna på det där vad som är optimalt när det gäller överkapacitet av system. Ja. Ja, sista frågan. Sen... Ja, jag undrar, hur överför man kraften från den där draken, den där gulan, till ledningsnätet? Är det kablar och vatten? Är det inte väldigt dyrt att lägga kabel under vatten? Jo, sjökabel är väldigt dyrt. Så att det måste du slå ut på större parker. Så det är en sån faktor som påverkar det ekonomiska avståndet till land för tidiga sajter. Så på Färöarna talar vi om hundratals meter, vilket gör att vi redan med 2 system som vi sätter i kan bära det. Men i Holyhead i Wales, där det är 6 kilometer, där måste vi nå upp i kanske 10 megawatt eller diskutera då kostnadsdelning med andra aktörer och med Wales regering kring att göra de sakerna. Så sjökabel är dyrt, men den är helt och fullt inkluderad i våra kostnadskalkyler, vilket den inte alltid är för vindkraft. Ibland är det både så att tillstånd finns på plats och man har dratt ut sjökabel. Sen får man konkurrera om sina prisnivåer. Och de har ju plockat bort ganska mycket kapitalkostnad ur projekten. Men vi har det kvar med. Okej, vi får tacka så mycket för den här intressanta presentationen. Tack så jättemycket. Så ska vi lyssna på ett annat teknikbolag som heter Epiluvac. Ja.